Ja, välkommen. Ska jag ta jackan? Ja, nej, det fixar jag själv. Aj, miss direkt. Däremot så skulle jag behöva gå på toaletten. Ja, men den har du här. Jag väntar här. Nej, ja, var skulle jag annars ta vägen? Ja, jag går ut och hämtar maten. Jag äter inte kött. Åh, herregud, vad gör jag? Men gud, förlåt. Alltså, jag skämtar bara. Jag trodde inte du skulle reagera så kraftigt. Förlåt. Här är lugnt. Alltså jag äter visst kött. Jag älskar kött. Jag är en riktig köttälskare. Jag tror att jag äter kött nästan jämt. Eller, ja, ibland i alla fall. Men gud, det blöder ju. Vad har du gjort? Jag tror att jag har en servett i plånboken om du vill ha. Ja, tack. Vilka är det där? Det är mina ex. Ja, inte alla, men bästa av liksom. Jag vet inte varför jag har dem där, men jag tänkte det är kul att spara och tänka på gamla minnen ibland sådär. Erfaren. Oj, alltså grejen är att han är liksom 5 år. Jag vet inte, men jag tror att det var en häst. Åh, gud. Jag kan tänka mig. Om det tvistar de lärde. Du är så jävla tråkig. Gud vad du är larvig. Varför har du bjudit hit mig? Jag tyckte det skulle vara roligt att lära känna dig. Jag tänkte på att det är sista året nu. Vi har inte pratat sådär jättemycket med vän. Nej, men jag tänkte väl att ja, jag vet inte hur jag ska säga det. Men jag måste. Kom, så går vi och sätter oss i soffan nästa.
en bra musik?